Hallå Bronto. Ja, ursäkta att jag bara börjar hacka på dig, men det är så att jag behöver faktiskt ditt kött liksom. Och du har jättemycket kött på dig, så alltså, om du bara skulle vilja ge mig det. Snälla, snälla, snälla Bronto, snälla, kom igen. Kom igen, dela med dig. Dela med dig. Kom igen, lägg dig ner och ge mig ditt kött. Kom igen, jag vet. Kom igen, ge mig ditt kött, sa till dig! Hallå allesammans, det är ASG här med ännu ett avsnitt med Ark Survival Evolved. Grymt spel, beroendeframkallande som få alltså. Oj, okej. Som ni ser, jag har inte kommit längre där, men idag kommer dagens avsnitt mest att handla om vår nya Argent Aris. Jag kommer självklart att bygga bossen. Ta det lugnt. Den ska upp. Det ska den. Oj, nej. Jag ljuger inte, den kommer upp. Trust me, okej? Okay? Alltså, när har jag någonsin ljugit för? Det har jag aldrig hänt. Och jag är här, lite bort ska jag inte. Men som ni ser, jag har fel knapp. Som ni ser, jag har på mig lite kött där. Ganska mycket kött, inte tillräckligt, men det är en bra början. För idag så ska vi hatcha ett ägg! Ajemen, det stämmer helt och hållet och jag ljuger inte nu heller. Här har vi elansluten. Luftkonditionering, allting är igång och det ska bara vara att droppa ägget. Inte äta det, alltså trycker vi på O. Och upp, där ligger det! Och det ruvas, äggkläckningen har redan börjat gå ner. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ruttna om 6 dagar. 23 timmar. Kanon. Vet ni vad? Jag väntar här tills det har hatchat. Tills dess, så får ni bara ha det gött så länge, ses vi alldeles dags. Åh, mer än hälften har gått! Heja, heja, heja! Åh, ska vi döpa den? Åh, vet ni vad? Det är nog bäst att ställa mig upp för att tänka på det, kolla här. Skoja bara. Det är mitt höj och sänk på en skrivbord. Alltså, det är så nice, kolla. Här är nog bra. Oj, det här var lite högt. Så, det här är bra. Nice är det. Okej. En liten stund kvar. Ses strax. Okej, Helmstorm, är du redo? Snart händer det här. Åh, det är bara ett litet steg kvar. Snart föds din kusin. Åh! Åh! Kom igen! Jag klarar inte av er! Kommer du någon gång? Har spelet laggat? Nej, det har det inte! Varför kommer det inget? Hey! Åh, kolla! Nivå 67! Prägla! Jag har fortfarande inte kommit på ett namn. ASG! Kolla på den! Vad söt den är! Okej, okay. Jag måste ha kött. Kött. Ge en massa kött. Mera kött. Bara massor utav kött. För det var kött och kött. Och kolla sju. Kolla vad söt den är. Kolla vad söt den är! Jag ser det knappt. Följ. Följ efter mig. Kom hit. Och kolla på den! Ah, den tar så små steg. Ah, shit. Jag blir som en tjej när den håller på så här. Den är ju jättegullig. Kolla på den bara. Är så liten, kolla så stor ska den bli. Oj, okej, jag behöver gå längre bort. Kom hitåt. Följ min röst. Här borta. Hallå. Här.
Det är nästan ute, jag måste ge den lite mer kött. Ah, nästan slut. Så, 17 kött så är den. Alltså den växer ju snabbt alltså. Så kom igen, kom igen, kom igen. Come on over here my child. Come on over here my child. Den är ju inte snabbare än så va? Nej. Är den ute? Ja, den är ute! Okej, okay, perfekt, du. Nu ska vi få den att inte gå in igen. Ska vi se. Så. Där. Du, följ efter. Följ efter din stora kusin här. Jag ska bara träffa dig där. Du är så liten. Du är så himla liten och så här. Oj. Ah. Ska vi upp här? Nej. Oj, oj. Okay. Så. Upp här. Stänger där. Åh, kolla! Det kan gå igenom foundation! Såg ni det? Eller staketet heter det. Åh. Fence foundation tänkte jag. Men kolla, det gick igenom träräcket. Ja, den är så söt. Okej. Okej. Vi är allt kött. Allt kött kan äta. Kom igen. Kom igen. Så, ja, du växer. Okej, nu ska vi se statsen. 1387,5 i hälsa. Uthållighet 1350. Pretty good. Syre, mat, whatever. 413 i vikt. Närstid ska ha 259%. Och till slut. Drrr. Förflyttningshastighet 100%. Ja, det får de allihop. Nice alltså. Oh shit, och du växer som det inte fanns någon morgondag. Alltså det är ju så, du är så nice. Åh. Oh. Woo! Okej. Okay. Vi tar på något nice sen alltså. Vad ska du heta? Ingen aning. Vi hittar på det under tiden. Vi gör lite mer bygggrejer så vi kan få igång vår bas igen. Alltså, någon kille tyckte ju inte att våran fyr var så fin va? Så att de tog ju den här bort ändå då. Och det var tråkigt. Ska bara se om jag kan. Gött är det. Ska se hur hungriga djuren är här i baserna. Om jag tar och smäller in här. Och så smäller jag in här. Och så smäller jag in 13 kött. De har inte så hungriga. Jag kan smälla in allt kött här. Nästan allt kött. Eller undrar, jag kan smälla in allt kött. Vi testar. Oh ja. Yeah. Gött är det. Nej, gick inte så. Oh, spring upp här, bort hit, in hit. Släng in allt kött här. Förutom det kan jag. Det vill jag ha på mig. Det ska jag ge direkt till min baby ASG. Så, ja, du är så. Du är så nice. As nice. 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 Okej. Nej, du följer efter den här fågeln. Är jag helt från vettet? Det här går ju inte. Du får följa efter Diego istället. Diego. Diego. Du får vara barnvakt, okej? Okay? Inte hitta på något konstigt. Wow, du är snabb. Okej. Okay. Lyssna på Diego. Diego är snäll. Han äter inte fåglar, eller hur? Diego. Diego. Kolla på mig. Kolla på mig. Ät inga fåglar. Förstått? Bra. Grymt. Då kan jag sticka med mig Hellstorm och bygga lite mer pelar. Se snart. Helt fel val att ge sig på en Dodicurus och en Beaver alltså. Det var ju inte det bästa ni kunde gjort, eller? Alltså hur dumma kan kompis bli alltså? Alltså hur dumma är ni egentligen? Så allesammans, nu är vi tillbaka till basen. Vi har byggt lite pelar och grejer. Och här har vi bebisen. Och jag vet precis vad han ska heta. Nu ska vi se hur. Ja, klart att det är lagd precis nu. Ja, det är just typiskt. Det är just typiskt New York, ha? När man ska börja göra grejer. Man blir ju förbannad alltså. Vi är tillbaks efter lagget. Nu ska vi se. Här är vi med. Nu ska vi se. Ja, rått kött finns hur mycket som helst. Nu ska vi se. Vi ska döpa om dig. Tillåt inte vandring. Nu ska vi se. Ända namn. ASG. Självklart. Hallå. ASG. Nisse. Det vill bli så. Hallå Nisse!
Min alldeles första nisse. Åh, vad du är fin. Vad du är så kök. Oj, oj, jag råkar, oj. Råkar bajsa. Han var söt så jag skit ner mig. Nu ska vi se. Kolla vad fin han är. Ja, det är splendid. Nu, jag ska hämta... Vad heter du? Hellstorm? Hellstorm heter du? Hallå, Hellstorm. Dig ska vi använda. Vi har jättemycket byggmaterial som vi ska få med dit nu. Oj, så. Rätt. Du kan till och med ta det här med en gång. 42, 7, jag har mer. Ska vi se. 41, 31. Och jag är jättetung. Nej, bara lite lätt. Hur tung är du? Inte alls tung. Får jag äta honom också. Och hälsa honom igen. Det känns lagom. Så, nu sticker vi bort. Hellstorm. Så. Ja. Vi sticker... Oj, shit vad de målar portarna här. De går lös med penseln alltså. Kolla här. Den är röd, gul och blå. Rätt fint de ser det. Men jag får se vad jag tycker. Så blir det så. Stänger vi portarna för oss. Och ja. Och så ansvarsfull. Så, och så ner hit. Och så hoppar vi upp här. Och så får vi se, jag kommer inte riktigt ihåg, du stannar nu. Vända, så. Och så landa. Så. Står du still i luften där eller flyger du iväg? Åh, jag har kommit upp. Nej, landa, landa, du kan landa där. Det är en jättebra idé att landa där. Vill du landa där? Snälla, landa där. Okej, den är nog stilla. Nu, ska vi... Vad gör du helst då? Du är helt ifrån dig. Okej, vänta. Vänta. Varför är du riktad helt neråt? Okej, vänta nu. Följ mig, följ mig. Så, kom här nu, kom här nu. Vi måste ställa dig på rätt plats. Kom hit. Här kan du stå, okej? Okay? Och stopp. Och få dig att stanna, så. Och så landa. Landa bara. Landa bara. Landa bara. Landa bara. Landa bara. Landa bara. Vad gör du med dig själv egentligen? Stopp. Kan du landa nu? Snälla, det är jättefin stenmark här. Kan du bara ta och sätta ner klona där? Jag ska du sväva lite. Okej, du får sväva. Sväva nu då. Nu ska vi se. Vad var det jag hade på mig? Jag hade undertak. Heter inte alls. Det är ett stenstak. Och stenpelare. Sluta flyga iväg. Jag blir för... Okej, du får följa mig. Jag har åkat med det. Och de kan vi sätta stentaken. Men de är inte i samma höjd. Vilket var varför jag skulle ha med mig foundationen också. Just det. Fick vi med foundation? Det fick vi inte. För vill jag ha tak hela vägen där? Det blir dåligt. Eller ska jag byta ut alla foundation jag har nu? Mot tak. Nu bryr jag mig inte. Du får flyga iväg om du vill, okej? Okay? Landar du nu? Är du satt på hån nu? Helst då. Fel knapp. Är du satt på hån nu? Nej. Okej. Okay. Ja, nej, skitsam. Det var inget. Ta det lugnt. Ta det lugnt, jag ska vara. Däremot får vi bli ceilings här om vi ska ha det så här långt. Eller måste man? Kan man inte bygga foundation och sen fortsätta med foundation? Jag vet inte om jag gillar den här nivåskillnaden ni ser. Det känns inte bra. Det känns inte som det ska. Att göra det hela vägen här och så. Jag är väldigt rädd för att vi får ta och börja bryta sönder här, alltså. Oh. Är det så? Jag tror faktiskt att det är så. Vi får nog ta och bygga med ceilings istället. Beslut taget, beslut fattat. Så. Nu river vi. Riv. Det gör ont igen. Okej. Okay. Smäller upp dig där. Och vi gör en... Sju. Precis. Pelar där. Perfekt. Då kan vi riva dig. Och dig.
och resten här. Åh, skit. Alltså, detta var typ sista gången jag körde Foundations. Hedan efter blir det helt enkelt ceilings. Fela slanten. Det finns ju ingen mening att bygga något annat. Kan man bygga så nu? Nej, det kunde man inte. Jag får springa runt och riva. Riva så. Åh, förbannades. Man borde kunna ha en snabb knapp. Att man typ håller inne. Ja, jag blir tung också. Håller inne till liksom, kontroll och skift och sen E eller någonting. Det är ju ingenting man råkar göra. För jag förstår varför man måste vänta lite för att kunna riva. Det är ju på grund av att man inte ska råka göra det. Men alltså, jag vet att jag vill riva grejen. Då borde man ju kunna få göra det snabbt också. Tycker jag. Det borde vara varje ark-spelares rättighet. Jag tycker inte det. Så. Okej. Okay. Ja, men det här känns bättre. Jag fortsätter här och så tar jag tillbaka igen när vi har byggt en bit. Okej, okay, allesammans. Vi har byggt och byggt hela dagen. Det här var vad som hände. Vi är tillbaka här nu när det är natt. Och så pass här har det blivit. Alltså jag är grymt nöjd. Jag vet inte vad ni tycker. Alltså, ni kanske tycker att det här är helt sämst liksom. Och tusan är detta OSG liksom. Är det här vi kommer få se liksom? Ja. Det är det. För att jag är nöjd. Och vet ni varför jag är nöjd? Det är för att jag är glad. Och vet ni varför jag är glad? Jo, det är för att jag är nöjd. För han är glad. För han är nöjd. Googla det. Grymt bra låt. I alla fall. Ska vi placera ner de sista väggarna här så att du får en liten... Hallå, Hellstorm. Du är så mycket i vägen. Jag ska visa uppdateringen där upp också hur det går med vår lilla baby. Nisse. Vår lilla Nisse. Ska jag bara ta och smälla fram det. Åh. Nej. Vet ni vad jag ser nu? Den kommer gå emot där. Nej. Det kommer nog klara sig precis. Har jag en kvar? Det kommer gå. Alltså det är så grymt. Kan man gå förbi här? Åh, man kan gå förbi här. Här är våran veranda då. Ja, här har våran lilla altan. Fin utsikt över sjön och så vidare. Kolla bara. Vi ska till och med gamma ner lite så att vi får den här riktigt härliga känslan. Se ett white drop där och lite så. Jag tycker det blir bra. Vi ska göra en liten översiktsview här också. Vi... Oj, fel. Gamma upp igen. Så jag ser vad jag är. Så. Klämmer igenom där. Hoppa på den här. Flyg bort lite. Och kolla bakåt. Ja, men ni förstår vad jag är ute efter va? Och sen jag tänkte precis... Det är därför jag satt pelaren där ute så som jag har satt dem också. Det är inte... Bara för att bara, utan det är faktiskt för att kunna bygga ytterligare en ceiling ut där. Och där ska jag bara fylla med såna här spiked walls. Alltså det här ska se skräckinjagande ut. Och det ska vara skräckinjagande, för ingen ska ta min bas igen. Skämt åsido. Nej, men det är ärligt att det är skitsegt när någon bara kommer och klampar ner liksom. När man inte ens har någonting där, vad hade jag? En blueprint liksom. Är det värt att riva hela fyran med det? Nu ska vi se. Just det, där var Nisse. Nu ska vi gå och hälsa på Nisse. Hallå Nisse. Hej. Och kolla, han tittar på mig. Han känner nog igen sin far. Sin far ASG. Stackars pojk. Jaja. Nu ska vi se, vi springer över här. Så, spring in här. Ska jag slänga på det sista köttet. Innan jag avslutar här för dagen. Så han fixar till sig nästa gång. Så han säkert inte blir stor. Och då är det levlingrunda på G. Tills dess så får ni ha det grymt. Hej.